Tjena mina vänner och välkommen till en specialvideo här på kanalen Mustaschek. Det är jag som är Danne och ni som följer mig på Twitch, ni vet om att jag gillar spel som inte finns. Det är bäst att beskriva det som spel som inte borde finnas. Spel som är hacks och jag gillar spel som är moddade och jag gillar udda saker. Jag tycker det är sånt där kul, sånt som inte finns, sånt som man inte har sett förut, tänker jag. Det är riktigt spännande. Och idag ska vi titta på något som heter Pokémon Fusion. Och ni som kanske hänger runt på internet och i Pokémon Forum och Pokémon, söker på sånt Pokémon, så vet ni vad Pokémon Fusion är. Där man slagit ihop en Pokémon med en annan Pokémon och så får man någonting däremellan. Och det var som en rolig meme lite grann. Folk hittar roliga kombinationer av Pokémons. Vad ska hända om gör så? Här är då en person som har moddat Pokémon Fire Red på Game Boy Advanced och gjort om spelet med Fusion Pokémons. Och som jag har förstått det då, så ska det här vara mycket svårare, för att man inte riktigt vet vilka sorters Pokémon som finns och vad som är bra och dåligt mot dem, i och med att de har svagheter åt alla håll. Alltså det är massa grejer som man måste tänka på. Och jag tänker att det var kul att vi gör en video och testa det här spelet och se vad vi tycker. Kanske jag gör fler videos på det, I don't know. Men det enda jag vet är att jag är rysligt taggad. Så vi tar på oss lite hörlurar, sen kör vi. Efter några dagar har varit för semester bestämmer du dig för att nu är du redo att åka ut. Du är redo att möta det nya fenomenet Pokémon Fusion. Skaffa information och hints från alla ställen du kan. Nya vägar kommer att fås upp om du får hjälp av folk. Och nya saker kommer att hända. Fantastiskt. Hitta olika sources med Fusion. Bla bla bla. Okej, absolut. Försök komma på riktiga meningar med Pokémon Fusion. Och vad folk kallar det, de kallar det för bonding. Varför kallar de det? Vad betyder det? Var kommer det ifrån? Spelet är då moddat av Lil Raph. Very epic. Det här blir spännande. Jag har inte sett typ någon Fusion, men det kommer bli kul. Hej där! Ja, kul att träffa dig. Välkommen till världen av Pokémon. Jag heter Oak. Folk kallar mig för professor Pokémon-professor. Och kolla! Wow! Är det en Growlithe och vad? Okej, okay, absolut. Det är så lite coolt. Ja, ja. Det finns massa Pokémon i den här världen. För vissa människor använder Pokémon som husdjur och andra för battle. För mig själv studerar de som profession. All right. Cool, jag gillar det jättemycket. Berätta lite mer om dig själv. Ja, är du en pojke eller flicka? Men jag är en pojke. Okej, vad heter du? Jag heter Danne. Danne! Perfekt. Perfekt, that's my name. Du heter alltså Danne? Ajelåda, jag heter Danne. Det här är mitt barnbarn. Ja, han är en känd tränare. Han vill ha en bra start. Vet du vad han heter? Absolut, absolut. Det vet vi alla. Det är Pattan. Ja, var det Pattan? Ja, visst. Just, ja, du vet vem han är. Ja, antagligen. Klart inte Pattan. Danne, din egna Pokémon-legend kommer nu att starta. En värld av äventyr med Pokémon startar. Ooh. All right. Epic. Okej, okay. Standard, gamla spelen. Gå på och kolla på datorn. Han brukar withdraw Pokéball. Tack. Yes. Epic. All right. För de har tydligen gjort om mycket i spelet. Jag vet inte om det är nya dialoger. Vi vet att det ska vara svårare. Jag vet inte hur. Vad innebär det? Ingen aning. Just det, alla gossar gillar att utforska. Just det, gå mot Pallet... Vänta, vad sa hon, va? Professor Oak lever i Pallet Town. Gå efter honom. Okej. Okay. Okej, okay, mamma. Kanto Resort? Ja, okej. Okay. Nu var det längst jag körde Fire Red visserligen, men... Vadå, är vi inte... Vi är inte i Pallet nu, alltså. Okej, okay, vi får kolla. Hej. Jag måste verkligen gå till Mariana. För det här rummet. Jag har inga pengar. Nej, okej. Okay. Too bad, bro. Too bad. Okej, okay, kan jag prata med dig? Tjena. Vi är det bästa resorten i hela Kanto. Vi är så glada vi kan vara här. Absolut. vad är det för rum? Kanto Resort. Enjoy the sun and the beach. Okej. Okay. Det här var ett spännande rum. Så jag måste bara gå in och kika. Vad ska jag hitta göra? Du borde köpa en revive om du är ute och reser. Kan man köpa grejer här? Hej Danne, hur mår du? Tycker du om stranden? Den är okej. Okay. Helt okej. Okay. Jag vill se Pokémons. Vi ruschar lite grann. Oh, hej. Ken. Hej Danne, är du redo att lämna hemmet? Jag kan inte vänta och möta de här Fuse Pokémon som alla pratar om. Jag planerar massa roliga grejer att göra på den här resan.
Åh, vad kul det kommer bli nu när jag vet att folk finns här omkring. Nu går vi! Tacka Ken! Okej. Okay. Kentan! Kennan! Nej, jag tänker vi får ruscha lite grann så vi kommer att se till den här Pokémons. Strand. Biten. Vägen till Pallet. Right. Jag struntar lite fokus nu. Jag ska hitta. Jag ska utforska ordentligt sen när vi hittar. Jag vill se en fused Pokémon. Det är det vi är ute efter. Vi vill se någon cool fused Pokémon. Upp. Vad laget vi ligger på trapporna. Känns bra. Kan man plocka här? Kan man flytta på de här? Nej. Okej. Det är lugnt. Laddade in det. Vad roligt. Hej polisen! Jag är här Röds personliga bodyguard. Han är på just det, han är på semester i Galaregionen. Han har rest jättemycket sen det stora disaster hände. Och han har till och med tagits ifrån sin Kanto champion titel. Han vill inte ha den. Så jag tar hand om hans ut medan han är borta. Ja, just det. För Red tar ju då champion i originalet. Åh, vänta där borta. Ursäkta. Okej, nu kommer han. Du är inte härifrån, eller hur? Du måste ha en Pokémon för att skydda dig. Kom med mig, vet jag. Absolut, Oak. Dig kan man lita på. Mr. Oak. Professor Oak. Super Oak. Pattan. Pattan, det är jag, just det. Farfar, jag orkar inte vänta längre. Ja, Pattan, låt mig tänka. Just det, du ska också komma. Ja, här Danne. Det finns tre Pokémon så här. Nej, men de är ju sina Pokébollar, förstår du väl ändå. När jag var ung så ville jag vara en Pokémon-tränare. Men nu när jag är gammal orkar jag inte. Jag bara kvar de här tre. Välj en, vet jag. Vadå? Vad gör då? Ja, men vänta Pattan, du får också välja. All right, då får vi se här. Okej, så... Bulbasaur när vi blir utbildad mot en Bulbasaur och en Sandile, eller? Bulbadile, okej. Okay. All right. Väldigt enkelt att uppfostra den. Vill du välja den? Nej. Kolla på den andra. Okej. Okay. Det är en Aaron och Squirtle. Okej. Okay. Squirron! Okej, okay, absolut. Nej, jag tror inte vi den här då. Charu! Oh my god! Vänta, vad heter den? Det är Charmander och... Charu. Jag vet inte vilken den kombineras med. Ni kanske ska skriva i kommentarerna, men kul, absolut. Ja, vi tar Charu, absolut. Oh my god, very cool. Vill du ha ett nickname? Nej, men vi kör bara namn. Det måste förvirra den då, så det är bra. Och jag väljer den här då. Han tog Squaron. Oh, men då tog han som det blir, bara där blir ju svårare för att han är min rival och då brukar man få välja den som är svagare eller kanske annorlunda Fire, jag kommer inte ihåg. Hej, vänta, jag vet inte vem du är inte, men jag ska battla dig. Okej. Okay. Kom med mig, bro. Bara. Rivalen Patta vill battla. Det är han skickar fram sin Squaron. Oh my god, Squaron. Don't want to lose. Ja, jag förstår. Jag förstår. Very cool. Ta en growl. Så inte de har någon jobbig attack som gör så jag får mindre gör illa med något sånt där. Ja, just det. Ta bort den status är bra. Withdraw. Ökar defense. Jag tar bort growl. Jag är rädd. Jag är så rädd. Kolla. I knew it all along. Defense fail. Ja, men det är det. Vi ska bite. Let's go. Ah. Ja, jag förstår. Du behöver inte förklara. Och jag löser det här, skulle du säga. Wow. Det här kommer bli en lång strid. Någon ska hålla på med såna där grejer. Nej. Kan du sluta med withdraw? Det är typ 5 gånger till jag måste bita den just nu. Oj. Inte med en krit förstås, då går det bättre. Tail whip. Na. Flinch! Yes, let's go. Yes, wow. Wow, zero hits. Alltså, det känns bra. Va, helt otroligt. Jag valde fel Pokémon. Ja, bra. Du vinner får du prispengar.
Alright. Känns bra. Okej, jag ska göra mer Pokémon bättre, så ska vi vinna en annan gång. Smell you later, farfar. Nej, very epic. Ska man inte få den där? Får man inte Pokédexen nu? Kanske man får senare, whatever. Åh, titta. Åh, jag kopierar vad de sa på en sån här Pokémon-sign. Trainer tips. Tryck start för att öppna menyn. Absolut, very epic. Start. Har jag någonting? En pokéboll har jag. Känns bra. Kan jag fånga Pokémon med den? Det ska vara coolt. Vi får se om jag mött någon Pokémon här. Nanny. Åh! Pidpeck. För Pikipek och en... ja, just det. Absolut. Bite! Biten, rackans fågeln. Nom! En gång till. Let's go. Jag ville fånga den. Whatever. Dingedirong. Ember. Oh, very nice. Very cool. Okej. Okay. Är du ny här? Absolut. Jätteny. Vill du battla? Let's go, bro. Colton. Senpom. Jag kan inte alla namn på de här. Okej, absolut. Den är en normal. Jag kanske borde byta den då. Fire gick bra. Ajajaj, jag har inga heal-grejer. Det här är inget bra. Jag har inga heal-grejer och jag har inga HP kvar faktiskt. Pidpeck. Jag gillar ändå Pidpeck. Tacka Pidpeck. Nu måste jag fånga allihop för att se de här skumma utvecklarna på de här grejerna. Det ska vara coolt. Undrar om de följer liksom samma utvecklingsgrad. De här Pokémonsen som de är kombinerade med har lika många eller sånt där. Ja, jag vet inte så mycket. Jag vet att Fusions är Fusions. Så det finns många coola Pokémons och många weird Pokémons. Och det tycker jag är supercute. Yeah! Colton! Vad, du vann? Hur då? Bra fråga. Tur antar jag. Ba-ba-da-ba-ba-ba-da. Viridian City! On the road to Viridian City! Måste passa på att heala lite igen. Vill du heala mina Pokémons? Absolut. Jag har bara en. Men den behöver healas. Tack så mycket! Hejdå! Farväl! Borde prata med megagubbar egentligen så jag hittar mer coola saker. I don't know. Men vi ska gå... inte den grejen. Ska man inte få en Pokédex? Ska man inte få en grej här så måste man klaga den. Jag kommer ihåg. Kommer du från Palutown? Du vet Oak va? Hans order kom in. Kan du ta den till honom? Absolut. Jag kan fixa det. I got it. Kan jag inte få handla nu? Nej. Okej. Okay. Nej. Får inte handla. Ja. Vi löser det. Jag vet inte om musiken är detsamma. Det känns som det är mycket som en nytt som placeringar på saker. Jag vet inte. Det var länge sedan jag körde Fire Red faktiskt. Men vi utgår från att det är lite remixat. Och de här blommorna känns också som en grej. Jag har ingen aning. Är inte du ska inte ge mig någonting? Ser du? Du kan hoppa från the ledges. Det är ascoolt. All right. Jag håller med. Är det du som har en grej till mig? Jag vet inte om någon har någonting till den här. Hej. Tjena. Hej, jag är Pokémart. Jättebra saker där. Gå in i Viridian City. Här får du ett sample. Potion. Very epic. Okej. Jag vill ju ha så jag kan fånga alla Pokémons nu. Jag vet inte, jag hoppas jag får några Pokéballs. Så vi kan fånga de där Pokémonsen här. Tjena. Hur är min gamla Pokémon? Den verkar tycka om dig. Vad har hon till mig? Nämen. En grej. Det är ju fantastiskt. Farfar. Vad kallar du hit mig för egentligen? Just det. Jag har en request till er. Skulle ni kunna ta den här? Det är Pokédex. Asbra. Tackar. Jag vill inte kosta en Pokémon. Let's go. 5 Pokéballar. Awesome. Okej, fånga dem där som vi ser på vägen upp. Kanske. Vi får se. Fånga dem! Försök, det är jättesvårt men det är kul. Jag är för gammal för att fånga Pokémons. Really? Jag tror han bara lat. Jag ska fånga allihopa. Sticka ifrån grabben.
Kan inte jag få den här också? Jag vill ha den. Den är unik. Ah, Professor Oaks sista Pokémon. Det vill inte han bli av med. Nej. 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 Förstår det. I get it. I totally get it. Very epic. Nu ska vi ska gå upp här uppe så vi får lite safe space här. Och vi står här uppe. Här. Det sista gräset tänker jag. Hopp. Det är inte sista, men det är bra. Oh yeah! Sempom! Ja, ah, det är level 2. Okej, okay, men då vill jag inte slå den för hårt. Då vill jag... Scratch? Okej, okay, okej. Okay. Ow! Bruh, vet du vad? Du ska fånga den nu. Nu är det dags. Nu är det dags att fånga våra första Pokémons. Let's go! Cheroo! Ah, let's go. Nej! Jag trodde det skulle vara lättare. Jag vågar inte stå den igen nämligen. Jag har inte så många pokébollar. Kom igen. Sempom! Häng med mig! Jag är din bro! Ja! Yeah! Sempom! Very epic. I like it. Oh. Sempom är väldigt känd för att den ser ut som en väldigt populär det ser ut som en populär videogame. Okej, okay, bra engelska där. Men sån är jag. It looks like a famous video game. Jag vill ha fågeln också. Oh, let's go. Pick, pick. Okej, okay, så om vi utgår för att Scratch tar mindre än hälften, det ska vi jättebra. Ja, okej, okay, det kan vi göra två gånger. Nice. Gör vi något till? Let's go. Nu är det rött. Nu måste det gå bra. Pick, pick. Pick, pick. Hur många har jag? 4 för chanser. Okej, okay, let's go. Let's go. Let's go. Kom igen. Come on. Yeah! Wow, all right. Good times. I like it. Det här lilla Pokémon gör hål i träd och håller sina bär säkra. Ah, okej. Okay. Absolut. Epic, okej, okay, då har vi 2 Pokémons. Däremot finns det ju inte en XP-kär i det här spelet, så vitt jag vet. Så man kommer måste byta ut dem ganska mycket. Wow, vad de här bilderna inte ser ut så. Eller, de har bara pillat med deras avatar lite grann. Take, vad det har i? Apple, okej, okay, absolut. Så jag kommer måste ha dem, byta ut dem och ha. Det är lite old school byta runt, men det är whatever. Det är så man får levela upp dem, tänker jag. Det ska vara kul här för att de ser man till utvecklingen också. Det ska vara nice. Jag gillar dem. Absolut, let's go. Bam, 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 bam. Very, very cool. Vi kollar lite vidare. Jag vill kolla... Hur var det? Om man går till vänster här, blir man inte ägd då direkt? Fast vi gör så här. Vi går först och kollar på Martin nu och ser om vi får köpa någonting nu. Bam, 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 bam. Tjena! Hej, kan jag hjälpa dig med någonting? Jo, men vi vill köpa... Jag har ju inga pengar! Kan jag sälja någonting? Och Billy, det vet inte så här. Potion. Apple. Oj, det healar jättemycket. Okej. Okay. Nej, det var dyrt det där. Så jag måste battla mer gubbar, tror jag. Vill du battla? Ge mig pengar! Snälla. Hej, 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 hej. Vill du veta varför det här gymmet är stängt? Nej, men jag vet varför. Förmodligen varför. Det är väl sista gymmet som är här. I don't know. Hej, hej. Hej, är du tränare? Vad tråkigt. Pokémon Battles borde ha försvunnit för länge sedan, tycker jag. Okej, okay, absolut. Vilken fin dag, eller hur? Absolut. Hej, jag har haft mitt kaffe. Så nu vet jag hur jag håller igång. Vad är det för röd låda du har där? Du jobbar på ditt Pokédex. Nu ska jag berätta hur jag fångar Pokémons. Men vad då har du inte, vet inte hur man gör? Jo. Jag har 2. Trumbotto! Wow! Den var ju råläcker. Cool! Det är inte så här lätt att fånga Pokémons, kompis. Oh my god. Du måste skada dem först. Lite grann bara. Old man. Jag är en gammal man. Jesus, Amalia, hur ska det gå? Åh! Oh.
Trombotto. Trombotto. Hela den. Ja. Ja, just det. Det är visst vad det är. Men bara ta den här också. Teachy TV. Man måste inte förstå så kan jag titta på den här. Ja, det är mycket basic saker i den. Absolut. Okej. Okay. Vi ska ändra ordning för jag tror att... den här kommer få så mycket pisk. Okej, det är lugnt, Whatever. Vi måste levela upp dem lite grann. Root 2. Jag borde ut det nere, men jag vet inte. Vänta, vad ska jag säga? Root 2. Okej, tack. Vi levelar upp mina Pokémon. Spam. Jadjabba! Wow! Oh my lord. Den där var ju fantastisk. Level 5. Oj då. Jag tror... Du är inte så stor chans här, min vän. Vi får all switcheroo. Jadjabba! Foresight. Na. Vet du vad? Du ska få smaka på en Ember. Jag tror inte du gillar den. Bite också ganska bra, tror jag. Eller? Hey, super effektiv. Off guard. Ow. Defense fail. Na. Vet du vad, min vän? Du ska få smaka på en pokeball. Fånga allihop. Kom igen. Jambia! Come on. Yeah, awesome, right? Very lucky. Jag har lite tur faktiskt med fångning, faktiskt, måste jag säga. Men det är epic. Den skapar ett ljussken för att skydda dess näste. Den fysiska kraft är väldigt liten. Okej. Okay. Jambiaba. Okej, okay, all right. Det känns bra. Kan vi, jag måste levela upp mina Pokémon på något sätt, så jag måste typ... Kan vi... Okej. Okay. Någon Pokémon som jag vill fänta. Okej, okay, nu är det... Level 3 säger du. Okej, men du, då kan vi faktiskt till har du en chans här? Om vi tail off guard. Nej, döda mig till den bara. 5 skada och defense fail. Aj. Okej, det är inte jättebra. Jag tror inte du har chans tyvärr sen på. Så vi måste byta. Vi byter till Pidpeck. Vad har min sån där? Vad hade ett item på oss också? Sempom, lägg av med det där. Nu sticker jag ifrån. Pekepek, har du någon fågelattack? Det skulle vara jättebra ifall du hade en fågelattack. Bam, ba, ba, da. Bam, ba, ba, da. Det var peck. Awesome. Det heter till och med Pekepek. Pidpek fick inte mycket XP på den. Wow. Oj. Vill jag... Vänta, kan man gå igenom? Där finns en grej vi inte har. Bra. Pokéball. Revive. Okej, det var inte alls vad jag hade hoppats på, men all right, det blir bra. Gratis är gott. Pidpeck. Tyvärr inte du en chans här. Vi kommer att byta hela tiden. Det här är inte jättebra för att för att levela upp på det här sättet, men vi got to do it. Bite. Let's go. Det borde räcka. Det gjorde inte det. Ja, men det är lugnt. Vi är snabbare än den i alla fall, så det är inte så illa. Axe nu är det, va? Vi ser Charmander Axe nu. Heter den så? Kommer inte den här bli superepisk då när den levelar upp? Det är säkert någon som skrev i kommentaren till Axe nu, by the way. Men det måste det vara. Jag tror det. Nu när jag tänkte på den en stund. Hej! Jag har inte så mycket liv med Pokémon, men... Hej, Danne! Var fick du den där Pokémon ifrån? Åh, Professor Oak, det är awesome! Jag också en! Ska jag visa dig? Oh my god, battle time med Ken! Oh my god, Ken! Vilken cooling! Electruff! Oh my god, jag älskar den! Level 13! Sen på mig, jag tror att du kommer måste... Whoops. Har du... Du har growl. Kan du överleva en attack? Det har varit bra. Nej, absolut inte. Okej, okay. Så... Aj då. Level 13! Electruff, det var awesome.
Ember. Howl. Wait, oh nej, attack Rose, Ida. Burn, kom igen. Burn, oh wow. Jag har inte chans. Oh no. Oh no. Ja, men det var det. Det var det. Vi det var det. Okej. Skicka dig. Åh nej. One hit alla gubbar. Ja, nu får jag massa pengar. Eller jag har inte så mycket pengar. 56 spänn. Ja, men det är... Jag var inte beredd på att den skulle vara sådär hög. Jag trodde den skulle vara som... Jag trodde den skulle vara jämnare level på den där, men... Epic, whatever. Vi får levela upp våra Pokémons igen. Det är inte värre så. Ja, ta hand om dina Pokémons. Det är inget bra om de... om de gillar sig så mycket. Nej, det håller jag med om verkligen. Det var pinsamt. Har jag några pengar kvar? Nej, han tog hälften med pengar. Ja, men det är ett whatever-läge. Vi ska gå och levela upp våra Pokémons. Om vi prövar... Vad var det... En Pokémon höll i någonting också, ja. Item. Take. Cherry Berry. All right. Då ska vi gå... Om vi går upp fast en tillväxt, så finns det vänster. Men jag får med om man går vänster, då är det mycket... högre grejer. Så jag fan att jag kommer inte ihåg. Vi får utgå från det här som ett nytt spel, tänker vi. Istället för jag har ingen aning. Jag går den här vägen istället då. En pokéball. Ah, ja men. XP share. Bra. Är det bara för en eller är det, var det med de här? An item held by a Pokemon, the holder gets a share of XP. Ah. Ja. Absolut. Det är så här vi ska göra. Gud vad, det har de lagt in. Jag tror inte det är med originalspel. Alltså jag tror de har lagt in det för det ska vara lite roligare och man slipper grinda spel hela tiden. Men då levelar upp den lite grann. Så får de byta runt den där bara, jag tänker. Det är inte värre än så. Awesome. Då ska vi chatta. Vi vill levela upp. Det var faktiskt en riktig game changer. Har vi en annan ny Pokemon här? Vi måste kolla. Vi får se om jag hittar någonting spännande. Herlitz, ja! Det är Growlit och... Den där andra hunden, vad den nu heter. Jag vet ju vilken det är. Den ser ut sådär! Som är blandad med en Growlit, alltså. Det gillar jag jättemycket. Åh, mysigt. I want this. Smörgås! Aj, aj, aj. Kritiligt! Frånsett om den referensen, det är för min sword... Min shield-serie, då min main var en Arcanine som hette Smörgås. Kul det! Herlith. Vad episk namn, må jag säga. Den ska vi ha med. Åh, vad nice. Men är den bara... Den är... Growlit och Lillipup once lived in a pack. Vänta. Growlit och Lillipup levde en gång i tiden som en pack. Det är därför den Pokémon mergers som en. Och Lillipup? Okej, absolut. De har gjort så här separat. Sån där grej. Information om varje också. Det är lite coolt, måste jag säga. Åh, kolla på den! Oh my. I like this. Det här var coolt. Efter det. Vi måste hit. Vi går ner och kollar åt andra hållet. För jag vill ändå ägd. Så whatever. Så vi går ner hit och kollar. För jag gick upp och blev ägd. Och level 13. Så det är en bit att level upp. Så vi måste bara kolla hit. För här är för att man ska möta. Någon. Här är vatten. Okej. Vi får kolla hitåt. Whatever. Ba-da-bam-bam-bam. Back on to Nidorans. För det vanliga fall. Tjena. Vill du battla? Jag plockar faktiskt blommor. Okej. Absolut. Ba, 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 da, ba, ba, ba. Läs Janis. Palish! Oh my god, kolla på den. Wow. Brom. Ah. Burnt. All right, snyggt. Aj. Nej. Critical hit på den, okej. Hurt by burnt. Hurt by burnt. Yeah. Sen på ignorer 4. Awesome. Liten ny attack. Ja, det är skönt. Right? Absolut. Serpy. Jag vet inte vilken det är, men jag vill se den. Oh my god.
Surpie! Åh. En Carpie och en sur... Är det en surskit? Jag tror att det är en surskit. Vad heter det? Surskiten? Åh, det är vatten. Åh, det... Åh. Åh. My power is weakened. Jag ska bita den. Det är alltså... Oj. Det var... Oj. Aj då, jag trodde inte den skulle vara... Tur. Wow. Very cool. Sempo! Du är elak. Det är inte alls det. Du får attackera mig. Chilla. Och hon smick på mig. Hon får sköra sig själv. Vi byter fram... Jag har så svåra namn. Vanligtvis brukar de ha svåra namn i Pokémon, men jag fan att man inte vill gå dit nu, för det är därför kommer pattan att bråka med mig. Och det vill jag inte just nu. Jag är inte redo. Nanny. Hairlight. Ah. Då ska vi ta en off guard. Let's go. Jadriaba. Defense down. Let's go. Tre attacker blir det. Då kommer jag tror det. Leer. Na. That ain't good. Bam, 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 bam. Growl. Kommer inte hjälpa, Herlit. Yeah. XP, let's go. Sample level 5, awesome. Ja, nu är den samma level som de andra. Den kanske inte behöver någon Expert Cherries nu. Vem ska vi Expert Cherries då? Då vill vi levela upp någon annan kanske. Den. Ja, den, absolut. Du, item, take. Du ska få den. Item, give. Where is it? Expert Cherries, let's go. Den ska levelas upp. Den kommer bli bra. I know it all along. Oh, sunny day. Kan jag hoppa ner här? Nej. Ah, yeah, whatever. Jag vill ändå gå hit. Jag vill ändå levela upp lite grann. Sempo! Du vet vad? Du ska få smaka på en off-guard, tänkte jag. Level 2. Na. Räckte det? Nej, det gjorde det inte. Attans bananer, alltså. Hail Whip. Na. Vi måste skaffa lite mer elemental starka attacker sen, så vi kan köta ner lite jubbar. Det blir bra. Jag tror det ska räcka. Slå mig inte. Inte slå. Nice. Very epic. Då tar vi en quick attack. Det kommer inte få så mycket XP den här, men det är definitivt bara worth it. Totally worth it. 7 XP var. Wow. Oj. Ba. En till. Na. Sempon. Na. Hör du? Nu är det off guard som gäller. Wow. Jag har verkligen inte mycket attack den här. Jandiba. Jag såg att den var jättedålig fysisk attack, men jag får den här Jan, vad heter den som original, den som är som 6 stycken armar i insekten, är ganska strong ändå. All right. Epic i alla fall. Boom, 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 boom. Wow. Epic. Very cool. Ja, Janma. Very epic. All right, hörni, det blir jättebra. Vi ska göra så här. Jag tänker avsluta den här episoden här. Jag vet inte hur mycket jag klipper ner den här videon, men jag tror jag klipper ner den lite grann. Så man får lite, får ni se vad tycker om den. Vad tycker ni om det här spelet? Tycker ni att det är epic? Tycker ni att vill ni se mer av det här spelet, Pokémon Fusion? Så skriv det ner i kommentarerna, så vet jag det. Och sen så, då kör vi på från det. Det blir epic. Jag tror jag kommer säkert spela in en till video i alla fall för att få lite mer känsla. Jag skulle hoppas att det var coolt att se en person, en Pokémon utvecklas. Jag vet inte hur random det är eller hur utvecklingen ser ut, men de har ju gjort hela spelet det här, så vilket känns rå coolt. Så vi startar det här sen i nästa avsnitt, så fortsätter vi härifrån. Det är Peppik. Ni kan också skriva vilken som är er favoritpokémon om ni såg hittills. Vilket var roligaste fusion? Skriv ner i kommentarerna. Och glöm inte bort att följa med här på The Legend of Danne på Twitch. Om ni vill se mig köra ett spel live. Det blir jag köra på helgen nu en hel del. Och det har varit crazy kul. Så kom hit och häng. Och ses vi alla nästa gång. Det är jag och Sando. Hej då!